välkomna till Minecraft. Det känns som att vi är tillbaka 2012. Tror du det är någon som känner igen sig här? Ja, det är det faktiskt. Jag tror det är jättemånga som har hängt med faktiskt. Ja, det hoppas jag. I hope ja. So. Det här är våran Let's Play-värld som vi hade. Första Let's Playen i Minecraft. Ja, vi, det här var en by som vi spånade i. De här husen lät vi stå kvar. Mm. Så vi bara, åh, shit, skitbra spån. Spåna mitt i byn. Och sen när vi konverterat så blev det så här. Då håller de alla kläderna i handen. Ja, det ser lite roligt ut. Men det var för att det är en gammal värld som vi laddade upp på en ny server här. Här bor du. I ditt ja! Hus. Det här var ju ett bibliotek från början. Ja, precis. Då har jag redan satt ut och jag sov ju här uppe. Och Jinx har varit här. Vi hade ju massa andra YouTubers som spelade här med oss också. Ja. Kanske borde jag så vi bjuder in alla igen. Ja, precis. Så kör vi igen då. Alltså, det är den lilla sängen där. Och lite skit. Kolla i de här kistorna förresten. Visst blir man glad. Åh, det här är dina. Ja, nu ska vi spela in ett avsnitt. Jag ska bara tömma inventoriet lite snabbt. Exakt så är det. Kolla alla färger av ull jag har överallt. Så en grey wool, liksom. En birch sapling, vad tänkte jag på? En wither skull, vad helvete. Vad är det här för koordinater? Det där vet jag faktiskt inte vad det kan vara. Alltså, det här är inget påhitt. Jag vet inte vad det är för någonting. Okej. Borde titta på det. Skapa ja. Skit här. Ja, visst. Åh, kokt muttan. Jaha, ska vi gå till ditt hus då? Ja, kan vi kika in. Det här är ju också ett originalhus. Mm. Kommer du ihåg när jag gjorde de här? Jättekola banners. Du hade ju säng här ju. Ja, men jag gjorde ju en nyss. Ja, just det. Ja, nu har jag respawn här, just det. Ja, jaha. Här var lite... Den här lådan. Den här är lite speciell, för den här är kopplad ner. Till en bulkförvaring som är right over me. Oh yeah, it's a redstone chest. För jag fick för mig att gräva ut allt det här av just någon anledning. Jo, du satt här och grävde för att jag vet inte vad du gjorde för att du hade tråkigt kanske. Ja, jag tror det också. Och så blev det en fårfarm av det. Så på varje våning här, det är så att det går ner med en stege. Så på varje våning var det en ull. Ett får med olika färger. Ja, precis. En ull. Och sen det här redstone, det är till våran belysning som tänds och släcks. Mm. Alltså magiskt. Här har du en pickaxe som heter Lena. Ja, ah, det är någon Silk Touch. Ja, ja. Ja. Och en spade som heter Softies grävgrej. Nice. Och Robin Ho heter din bilbåge. Ja, just det. Robin Ho. Ja, titta om det finns någon grej. Snuskiga grejer här. Nej, de är nog i dina lådor. Ja, du. Vart börjar vi egentligen här då att visa upp? Det måste nästan vara kisthuset. Kisthuset! Det är ju klassiskt, titta. Med broiler pinata. Ja, vårt hängt gamla här i intro. Åratal. Faktiskt så jag gjorde han ny igen. Jag gjorde en video här med Kim för några år sedan. Mm. Då var jag tvungen att hänga upp han igen för att han fanns inte där. Eller jag menar, det är samma broiler pinata som hängt där. 122 kistor har vi här inne. Tydligen! För det har vi skrivit jäklar. Upp. Jäklar! Och här är våra hemliga grejer. Ja. Jo, på vår hemsida, dualthegaming.se, där ligger världen och man kan ladda ner den. Det gör den faktiskt. Och bli inte besvikna ifall min låda är tom. Nej, just det. Jag tror den är det. kan vara grejer i också. Jag minns inte. Det var så länge sedan. Jag ska sätta en liten fackla för jag såg att det var mörkt där. Det var spårbar isa. Inte på den här då. Det här var ju sladdigt. En släb. Kolla vad dia vi har. Ja, just det. Jag har inte tittat i det. Blablabla. Kan vi spela lite musik? Aha, jag har dragit ner Notebook, just det. Vad är det för intressant? Jäklar, vad emeralder vi har. Nej, Firework Star-lådan var tom. Firework Star-lådan? Jag vet inte vad de heter. De heter Firework Star. De heter så. Hette de det? Ja, Firework Star. Jag bara hittar på. För det blir väl en stjärna när man exploderar den där, va? De heter nog bara Star. Men det blir olika saker av dem. Ah, I see. Gud vad mycket roliga saker vi har. Jo, för grejen är här att vi ska väl starta vårt liv på ett nytt ställe. Ja, precis. Vi hade ju en liten plan där. Men ändå ha en enkel väg hem då. Ja, precis. Och det har vi. Ja, precis. Och jag kom på att jag kanske satte koordinaterna på fel ställe dit man spånar. Ah.
Det gör ingenting. Det kan vi lösa. Ja, vi löser det. Men det var liksom uppe. Ja, vi får inte trycka på knappen än till commandblocket. Nej, det får vi inte göra. När vi har löst det. Här är ju växthus. Ja. Och då ser vi då på våra fina... Det är ju plast det här då. Ja, det här plastväggar. Är plast. Ja, det är det. Det här kommer jag ihåg. Folk sa... Här sa de... Sätt lava här, då växer de snabbare. Det kommer jag ihåg. Det glömmer jag inte. Nej, jag kommer också ihåg det. Alltså, gör du det? Ja, men det gör inte det. Det är bara bullshit. Ja, det var bara någonting som folk hade fått för sig då. Ja. Jag är faktiskt skitstolt över den här kycklingen. Ja, det är ju inte bara en fin kyckling, utan det är ju en kycklingmatmaskin. Den bajsar ju här. Det är ju därför vi har en brun, ett jordblock här. Så trycker man i protolen på den så öppnar man dörren. Ja, och vad har vi här i då? Vi har grejer! Åh, gud vad gött med kökling. Vad mycket bättre den här funkar än den vi byggde på den andra världen. Ja, vi får se om den funkar lika bra fortfarande faktiskt. Ja, precis. Sen har vi ju en väldans fin kaktusfarm här. Ja, den är jag också stolt över. Inte helt så jäkla överdrivet med lapis här, eller? Va? Nej. Varför sitter det dispensers och grejer? Gör de någonting? Ja, den här puttar ju. Det är väl daylight sensor och så puttas det ner. Men det här är väl bara... Nähä. Det här är väl bara för show. Så därför vet så jag inte måste det vara. Varför det är dispensers och grejer i väggarna där. Nej. Nej, det är nog bara för att det ska se kul ut kanske. Nu vad de är till för. Det är ju värsta redstone contraption där bakom. Jag måste titta. Ja, kan vi komma upp på något sätt? Ja, vi kan kolla här bakom. Ja, titta där, ja, just det. Bara guld och lapis. Det är verkligen, det är guldblock. Ja. Och det här är legit samlade guldblock också. Ja, ja, det är det. Alltså, fatta vad svårt det är att hitta guld. Men det är för vi hade slimeblock och grejer. Ugnarna var ju det enda som, det var ugnar och obsidian som de inte fastnade i. Ja, jag förstår, okej. Mm. Det var därför det satt sådana där. Ja, det här var väldigt dyrt bygge. Oh ja, det var det. Jag vill gå bort till det här huset som det hände en olycka vid en gång. Åh nej då, jag minns det som det var igår. Ja, det var förskräckligt. Det kan ni läsa om i Minecraft-boken, va? Eller berättar inte vi om någon... Nej, det kanske var i någon gammal splay-tidning. Ja, det kan det ha varit. När blixten slog ner i det här huset som var ett helt trätak. Finns på film. Ja, det gör det. Just det här gamla tricket. Ja, det här var fint. Ja, vilket... Vad episkt det här är. Vad bra, det här, vad bra gjort det. Det här är mattor med signs under. Med skyltar. Ja, precis. Och sen hade vi sådana här. Här har vi... Oj, här har vi svärden känt. Då kunde man... Haha! Så jäkla onödigt. Bara för att gömma dem. Ja. Här är power-grejer till bågar och grejer. Ja, just det. Då gjorde vi skyltar ovanför också. Där har du sax-grejer. Vad är det då? Verktyg, tror jag. Ah, unbreaking lure och sånt. Ja, okej. Det var ett jäkla göra att bygga det här stället. Ja. Speciellt det är coolt att vi har till varje röstningsdel här har vi också. Ja, just det. Det fanns inte lika många en tjänst då. Nej. Och jag tror vi kom fram till att Elytra inte fanns heller när vi spelade här. Jag är väldigt osäker, men jag tror fan inte det. Jag har ingen minne av att jag flyger runt här i alla fall. Nej, precis. Nej, det har vi inte gjort. Nej, det tror jag inte. Vi har använt Enderpearls, och det var därför vi hade så mycket Enderpearls i våra kistor. Det här huset kommer jag ihåg. Det här är drakhuvudhuset, va? Drakhuvudhuset. Och även karthuset som vi flyttade... Eller hänger det kvar här? Det vet alla kartor. Jag inte. Men nu kommer vi inte över här. Vad har vi gjort här? Man kanske skulle gå runt andra hållet. Jag klättrar över. Ja, du hittade en vine. Fanns vines. Ja, vi hade gjort så smart. Jo, men här är drakägget. Vi hade ju kartan här först, men den laggade så otroligt mycket. Just det, så vi tog bort den igen. Ja. Väldigt fin pedestal här. Min scroll är dum i huvudet. Den är för... Alltså, när jag scrollar uppåt, då går den ibland bak också samtidigt. Jag kan inte lita på den. Dum i huvudet. Ja, snyggt. Alltså, nu blir det natt här, ser jag. Men, ja. Men den här lilla parken gillar jag. Den här. Den här jobbar vi på i flera avsnitt. Ja, det här är ingenting man bara kan tvinga fram. Det här måste bara komma av sig självt. Så här. Wow! Nu händer det där igen! Varför blir jag... Vad händer? Det där är jättemärkligt.
TP till mig då. Ja, jag ska göra det. Det hände förut också. Jo, men du! Står inte, den där står ju på nej, en... Nej, är det daylight sensor? Ja, den står ju bredvid en sån där jäkel. Nej, vad dumt. Ja, men jag gör så här. Jag går in och flyttar den. Vad dumt. Men det var bara mig den flyttade också. Ja, precis. Ta bort det där och så tar vi... Då går jag och kikar på det här fina brewinghuset här så länge. Gör det. Och så tar vi butt. Här, det här är inte... Det här är ett... Det är inte automatisk brewing, men det är latmans brewing. Ja, just det. Se om jag kan brygga någonting här. Vi kan testa på vattenflaskor. Nej, man måste ju ha... Man behövde inte ha blaze rods då. Det behöver man ju ha nu. Oh! It is not working. We have no blaze rod. Oh! Gud vad dumt. Ska vi sova? Ja, det ska bli jättekul att sova egentligen. Det första gången jag sover i sängen på typ 4 år. På 4 år, ja. Åh, sweet dreams. Ja, för det var ju sjukt länge sedan vi körde här. Ja, ja det var det verkligen. Vilka minnen. Ja! Det här huset gjorde vi aldrig någonting med, vad konstigt. Nej. Det bara stod där i flera år. Här är portalen. Ja, den kommer jag ihåg. Portalhuset. Kyrkan. Kyrkan, det här var vår första XP-farm förresten. Vi hade en spånare. Den, ja! Och det var så coolt spånare. för de kom ju upp här ur vattnet. Och så åker de ner här och dör under marken. Ja, det var det enda sättet i början vi hade för att få XP på. Skitfränt var det. Det här tog också lång tid, vet jag. Jag för mig det här. Den här är lätt. Det här är ju ett av de största byggena efter båten vi gjorde. Ja, båten, den tog tid. Mm. Figgens rövtratt. Ja. Här ligger en hud från en nice cowboy. Oh, Jesus. Skitbunden. En arab där. Med Saab. Det här var en bra skylt. Det rimmar ju. Ja. Och här ligger det en svensk ligger här. Jaha. Chris Farley. Och nej. Din tjocka jävla fan. Ja, en tom grav kanske åt dig. En norsk och en Bellman i samma. Ja. De ville bli begravda tillsammans. Det här kommer jag ihåg. Det här var så dyrt. Ja, det där. Det var järn bara från där. Ja. Titta vad vackert vi har gjort det här. Varför? Vad är det här? Det är dopskålen. Ja, det måste det vara. Den hopper som går in där. Och sen har vi Soul Sand här som man ska sjunka ner lite grann bara. Ah, coolt! Vad mäktig jag känner mig när jag står här. Ja, det ska du göra. Very, och very man här, powerful. Så lyssnar man på prästen så här. Ja, då tar vi alltså köttet och doppar ner i dopfontanellen. Så ligger den där i sig väldigt dopfontanellen. Bra. Dopfontanellen. Japp. Han har bara ton rätt upp i tjottablänget. Ja, det är ganska fint. Ja, jag tror det regnar det duger. In där. Ja, det borde det göra. Bakom så finns det ju en hemlig gravgruva. Jag tror det är tomt här under. Nej. Och kom jag ihåg fel. Jag för mig att det var ett stort jäkla hål där. Jaha. Är det här bakom? Här bakom skulle vara en krypta. Här hade vi en. Oh, den är cool. I like the krypta. Vad har vi här nere då? Och så satte vi redstone torch för att det skulle vara lite så här mystiskt. Åh, jäklar, här har vi ju riktigt sån. Det här, det är ju här skeletten bor. Ja, och här bakom har för mig att vi gjorde en hemlig gång också. Gjorde vi? Ja, det gjorde vi. Da. Och så gick det till, du hade en beacon här där du högg en massa sten, tror jag. Jaha. Du hade en beacon upp på den här. Ja. Det kanske, jo, men det var för att det skulle komma upp i kyrktornet, kanske. Ja, så var det. Vi hade, jo, men så var det. Vi hade en sån i tornet. Ja. Titta vad jag kommer ihåg med hemliga gångar och grejer. Ja, den här kommer jag definitivt inte ihåg. Ska vi... Titta upp här, var det för mörkt. Kan ta en kik i våran barn här och sen dra en sväng bort till båten. Mm, det tycker jag. Fast största bygget, det måste nästan vara flygplatsen. Ja, garanterat. Den är ju det gigantisk. Är många tiotusentals avsnitt. Titta här. Heta är det bullen då? Eller? Nej, nej. Bullen dog. Äkta bullen dog. Ja. Ska vi... Jag tar en häst, tror jag. Åh fan, det gör jag med. Ja, det känns bra. Det känns tryggt. Det känns tryggt.
Vad ska vi då? Nu är vi ner här. Det här är ju Åsberg station. Så det, vi hade ju en Åsberg här inne som stod och sålde biljetter också. Och sen åkte man tåg här. Ja, till Watch Out for Noobs. Var det de man åkte till? Ja, till deras stora arena då, vad det var. Aha. Där vi hade trekamp och grejer. Här har vi ju, det där var Clayhuset sa vi va? Clayhus och ullhus. Och här det här ullhuset. Och här är precis. Mitt egna, min egna stuga. Titta här. Jag har gjort kök och grejer här. Fuskbygge, det låg där framme men inte här bak. På hörnet. Det var det ja. Ja jävlar vilket fuskbygge. Den här farmen var sjukt tråkig att bygga för det är så jäkla mycket obsidian i den här. Men det är en guldfarm som jag tänkte att det här funkar säkert och det gjorde det. Men det skapade en väldans massa lagg. Vi kan riva ner all obsidian. Ja, är precis. Det obsidian? Är det inte det här kol? Ja, är det obsidian där uppe ja? Ja, precis. För det är allt det där i portalen. Nu tror jag de är släckta visserligen. Ja, det är de. Skapade lagg. Så var det kom ju ut grisar där och så ramlade de ner och dog och gav guld. Ja, precis. Och det var därför vi hade så, därför vi hade så mycket guld att bygga med. Mm, precis. Just, här då är det ju när den där, ja, nej, jag minns så inte vad vi gjorde där. Rube Goldberg machine. Jaha! Oh, fy fan. Jag kommer inte ihåg. Det här ser ut som ett XP-hus, eller så här AFK-hus. Ja, det gör det. Jag kommer inte ihåg hur det här funkade. Men vi testa? Vi hoppar på den här kanske. Vart ser starten ut att vara? Ingen aning. Jag tror det ska studs... vänta nu, är det här till en själv? Är det så det? Nej. Funkar inte de här längre? Man skulle göra så här. Jo. Ja, och så åker de av. Jag vet inte. För den ska ju egentligen bara röra det gröna blocket. För den åkte av för mig också här. Ja, det gjorde de inte då. Nej. Då funkar den bättre. Ja, den har funkat i alla fall. Ja, på något vis. Vart fastnade min häst då? Här bort har vi båten. Hästen! Det här är det. Det tog inte, alltså visst, det tog lång tid att bygga, men det tog ännu längre tid att samla all clay. För det här är grävt ifrån havsbotten bara. Mesa. Det fanns inte mesa då. Jo då, vi hade mesa. För jag har tömt hela botten här på lera. Okej, okay, ja. Det var någonting vi hade till mesa i alla fall. Det är nog flygplatsen. Ja, det var det nog kanske. Ja. För mesan fanns inte när det här byggdes, det kommer jag ihåg. Det här är jag skitstolt över. Och här var det när vi kom tillbaka. Vi körde kolla ju här! Denna serie. 2015? Ja. Precis, här steg DDG i land 27 mars 2015, ja. Avsnitt 192. Då kan man Big Whip. Då kan man kika in där ifall ni vill se vad som hände då. Jag tror vi åkte iväg och bodde på en annan ö eller någonting. Men det var ju när vi hade Waterblock, tror jag. Ja, det kanske det var, ja. Kolla där uppe. Och så steg vi land där. Och den där är cool! Den där har vi ju en netherportal till. Någonstans har vi en portal till den där. Den där är ju asko. Den har vi byggt för hand. Ja, det har vi. Så jävla frän ö. Så fanns det en portal. Man gick in i portalen och sen in i nether. Och sen tog man en portal precis jämt och då kom man ut där uppe. Ja. Det var ashäftigt. Tänkte jag gå upp i båten och titta. Ja. We can do that. Här kan man vara full i hytterna. Ja, precis. För det här är en finlandsfärja. Ja. Här. Och här jobbar Håkan. Ja, just det. Titta vad vi har byggt. Åh, här uppe ska styra båten nu. Det här är containrar för övrigt. Ifall det är någon som undrar vad det här är för någonting. Just det. Ja. Bara kvarts. Bara kvarts, ja, precis. Och här styr man båten. Ja, det är höger och... Det här är höger och vänster och det där är fram och bak. Ja, det är skitlätt att styra. Ja, det är det. Och här kan man blinka också, man ska blinkers. Ja, exakt. Så man vet, så andra båtar vet vilket håll man svänger åt. Ja, nu svänger jag åt höger så måste jag trycka där och sen rakt fram. Så. Jag ser att det brinner i våran fyr också. Hade vi inte råd med lampor, vi fick tända eld istället. Vad fint det var. Ja, det var det. Ja, det var det. Ja, det var jättefint. Vi måste bort till... To the airport. Ajsen. Ah! Ont det gjorde. Ja, flygplatsen är riktigt fin med flygplanet också. Ja.
Den vet jag tog väldigt lång tid. Jag vet inte hur många gånger vi fick bygga om den. Ja. Åh, oh, det gör det. Åh, jävlar vad kossor! Värsta feta kofarmen. Ja, oh, fat cow farm. Just det, visade jag den. Jag tyckte det var så fint här på polisstationen med de här skyltarna vi satte. Det var så jävla fint med banners, eller? Ja. Ja, sjukt bra. Oh. Titta här vad fint. Snuten står det här. Ja. Så jäkla vackert. Nu kan man inte längre spamhoppa med hästen så han glider snabbt. Nej, så man åker på bakbenen. När han hoppar nu. Man nerfat hästen. Nerfad? Har vi mobs här nere? Ja, vi hade fängelse i alla fall. Kolla, kolla, såg du vad snyggt vi har gjort med redzone här? Mm. Det är så jävla coolt. Åh! Nej, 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 nej! Det var creepers och skit. Ja, det var massor där nere. Jag trodde de var inlåsta eller något, men det var de inte. De får vara där då. Ja, det får de verkligen vara. Och den här skogen är så mysig. Ja. Och nu åker vi förbi badhuset här också. Och det här såg väldigt fint ut på kartan, kommer jag ihåg. Mm, här gjorde vi ett avsnitt där vi hade badbyxor på oss. Hade vi det? Jajamän! Ska jag bada här? Det här. Vad fräscht det var här inne. Jag ska hoppa från hopptornet. Det känns väldigt luftigt och naturellt här. Åh, det är mycket luft här, inte alls fuktigt. Jag vågar inte hoppa ifrån den högsta, jag tar den andra. Hopp. Och nu kan man ju simma på riktigt här också, ja. Ja, jag har... Åh, det där var fint, det hade jag glömt. Ja, det är jättefint. Bara som en liten fin grej där. Hade vi inte en massa squids här också ett tag? Jo, det lär vi ha haft, för de spån i fasen överallt. Ja, så omklädningsrum här också, ja. Jättefint ju. Blått för killar och rosa för tjejer, för så ska det tydligen vara. Öppna då! 2012 fick man göra så. Så man fick det, ja, precis. Min häst! Det är jag. Här var en sån här AT-ATs. Det var en dubbeljärnfarm. Mm. Som är rätt broken just nu, ser det ut som. Åh, lastbilen! Fy fan, cool den här! Ja, just det. Vi byggde bilar på parkeringen till flygplatsen. Och en lastbil. Det här bygget är episkt. Ja. Askret! Det är bara för att visa att det här är faktiskt en parkering. DDG 123 stod det på en skylt på en bil. DDG 123, då fan bra. Ja. Här är en bio, det vet jag. Det ja, ser. Och här nej, det är inte bio, det är bioreklam är det. Ja, det är väl reklam överlag. Det var dödskallar och tre huvudgubbar och sånt. Ja, för det där toaletterna. Här är ju McDonalds. Mm, här kan man beställa Asperger Junior. Big Muck och Cola, eller Company. Ja. Och McFiggen hade vi här också. Åh, gud. Och där är kött och potatis och sås har vi här. Det är den äldsta kommentaren jag kommer ihåg. Ja, det är samma. Kan man stå här och så kan man RP lite om man vill. Ja, det kan jag säga. Ja, jag ska vi ha en Asperger Junior. Ja, här. Ja. Klättrar jag över här och så betalar jag. Klink, klink, klink. Och så går jag tillbaka. Ja, så står jag bara kvar där bakom. För att jag är lat. Sen var det ju rushkanan. Just det, rushkanan. Den här fina rushkanan. Den vill jag... Nej, du gick upp. Nej, oj. Rushkanan. Oj. Så ska man göra. Och sen... Oj! Perfekt. Sjukt roligt. Sen kunde man komma till garderoben där. Ja. Hallå? Hade vi mer? Toaletterna måste vi kika in. Har vi kvar det här hemliga? Just det, ser du att det är markerat för killar och tjejer här? Ja, vi gjorde skitsnygga skyltar, ja! Ja! Så jävla snyggt! Riktigt nice. Hade vi någonting här inne? Någon Nej, special? Det var inte. Vi hade faktiskt i en adventure map vi gjorde här. Då hade vi en av spakarna öppna en port. Aha. Det var en specialvideo vi gjorde. Eller som jag gjorde den åt dig. Så du skulle köra den, tror jag. Ja, en sån. Här inne var det inte så fint. Klädbutik. Ja, de här ska ha de här kläderna på sig då. Men det ska vara en kläaffär här. Ja, precis. Jag vill inte ens städa upp. Tag 3, tal av 6. Tag 2. Vad är det här? Det är Picasso. Höm, svett, höm. Och så ett... Okej. Okay. Vad har vi gjort det här för? Jag vet inte. Är det här olika tester? Vad som ser bra ut på en skylt? Ja, den vanliga gubbe, Picasso. Jag vet inte fan. Nej, ingen aning. Det blev ett par avsnitt här. Jag kommer inte ihåg allt.
Nej, när vi byggde det här, då hade jag typ inte ens varit på en flygplats. Nej, jag har fortfarande inte varit på en flygplats. Så att, nej, okej. Okay. Jag är lika lost fortfarande, men det här känns ju rätt legit. Ja, det är en security check innan man går in i den här, kan jag säga. Ja, ja, precis. Ja. Ja, toalettlock. Ja, det bra då. Och kan man köra styra planet? Kan man köra planet? Ja, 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 det lyfter ju om man trycker på den här knappen. Oh shit. Man kan sitta nu. Nu är det 1.15. Du kan man sitta i de här. Ja, just det. Vad är det där för torn? Jag kommer ihåg det, men jag vet inte vad det är. Är det flygledartorn? Vi går ut och kollar. Och vad var det för hus som var där borta? Och vad är det de äter? Ja, det kanske låter gott. Man kunde enderpearla igenom de här om man skulle ut sen. Ja, precis. Back in the day. Där hade vi karta över flygplatsen där nere, va? Ja, det är det nog, ja. Det är de precis för det. Ja. Ja, det här, usch. Vilken tid det här tog. Åh, den lampan! Jävla kul att bygga, tycker jag. Var den fin? Åh, vacker. Värsta, fetaste kristallkronan. Då drar vi ut hit då. Helt sick. Hej, kripor. Det var en sån där. Då åker jag runt lite. Ja, men visst fan var det... Ja, det är flygledartornet där, ja. Det ser man på pinnen i mitten där uppe. Ja! Men de där husen där borta har ingen aning om vad det är. Det är Figwips hus, tror jag. Aha! Då har du en creeper bakom dig. Ja, såg den. Där är arenan också, tornar upp sig. Oh, kom vi ut dit nu? Shit, vad stor den var. Ja. Ska se, hinna in här. Oh! Så. Ja, nu är han efter dig. I'm safe! Jag klättrar upp här. Ja. Jag måste se om vi har gjort någonting här uppe. Jag tror ju inte det, men... Det hade vi inte, men det var en väldans bra utsiktsplats. Utsiktsplats. Ja. Vad jobbigt ord att säga. Jag försöker mörda creepen här. Jag kör turnerspel på han fram och tillbaka. Aha! Ja, det här jag kommer inte ens ihåg att vi byggde det här tornet faktiskt. Nej, inte jag heller. Det var väldigt smalt. 3x3 och sen bara klättra upp där, eller? Ja, det var en stege i mitten bara. Det är så flygledartorn funkar, den stege. Ja, precis. Alltså det här vi hade en cool grej och jag tror att det är, om du följer mig hitåt. Ja, jag såg ju någon vetefarm här, på tornet. Här. Det här tog lång tid också. Det här är ett bygge som man inte kommer ihåg att man har gjort. Men jäkla vad fint det är. Nej, det här... Har vi gjort det här? Det här har vi gjort. Okej. Okay. Det är det jag menar. Liksom, kommer då vi byggde en borggård där inne? Jättefint. Med coarse sand, coarse dirt. Just det. Och sen baksidan ser ut som en kuliss i någon film. Ja, det är helt tomt, va? Ja. Det var bara en helt tom vägg, har jag för mig. Jag vet inte hur jag gjorde det här riktigt. Ska man in i nästa här? Ja, jag tror man kunde klättra upp. På utsidan kan man klättra upp. Högst upp också. Ja, men jag tror man kommer högst upp. Om man bara om vi går igenom husen här. För man var tvungen. Vi gjorde så att man var tvungen att gå på de här gräsdelarna. Bara för att... Just det. Oh, Jesus. Ja, vilken jäkla trappa. Vad är det där för arena? Det vet jag inte. Ja, ah, det är femkamp där ju. Man ska skjuta pil, tror jag, där också. Aha. Ja. Nej, vi får fan bjuda in Maddo och Freddy. Ja. Alltså, nej, det här hade jag totalt glömt. Ja. Det, man gör ju det när tills man kommer hit. För då kommer minnena fram lite grann. Ja. Speciellt den här baksidan, den kommer jag ihåg. Du, jag tar och gör så här. Jag går in på vår kanal så tittar jag upp vilka avsnitt det var. Som vi gjorde det här. Dual D Gaming Let's Play Borggård. Vi har ju gjort någonting på... I här, Slottborg. 5 år sedan. Just det, Slottborg. Vi kunde inte bestämma oss om det var ett slott eller en borg. Borggården påbörjas. Det var 2015. Vi la ut den 11 november 2014. Det är länge sedan. Nu är vi återigen på borggården och idag börjar vi bygga på ett slott. Slottborg, borgslott eller vad det nu ska kallas. Och, ja. Och det är roligt att det vart ju aldrig färdigt heller. Nej, avsnitt 156. Jaha. Ja, det är sjukt.
Vad grejer det är? Och sen är det ju garanterat saker i... Här står en åsna. I nedder också. Och ja, visst. Säkert i end. Jag har ingen aning om det. Ja, men det är kul att se tillbaka. Ja, det är det. Och vad mycket det... Aj då. Aj då. Aj då. Alltså, det är ju... Det var ju saker i den här vallgraven som jag inte har någon minne av. Och här rinner ut vatten. Just det här slottet vill vi göra för att det var en sån här klassisk grej att just hålla på med. Här står fan bullen. Det står en åsna här. Ja, jag trodde det var bullen. Den står inte, han heter inte bullen, men nej. Det måste vara han. Han har ingenting i sitt inventory. Bullen sprängdes ju. Ja. Bullen dogade. Det minns jag. Här sitter det. Ja, det ska sitta lampor här. Vi fick aldrig dit alla lampor, säger jag. Var är du på baksidan eller? Ja, högersidan är jag nu. Höger, ja. Och det är jättefin, som Wellgrave. Det är som den här grejen, jag har ingen aning om vad det här ska vara. Nej. Det fanns någon på baksidan med. I have no idea. Ja, det här var jättemärkligt. Alltså, det finns så mycket att gå igenom här. Jag skulle nog vilja kika igenom mer en annan gång, faktiskt. Ja, vad har vi kvar egentligen? Jag tror vi har rätt mycket kvar. Jag tror vi bara har 5 kamper kvar, faktiskt. Och julgranen. Julgranen, ja! Den hade jag glömt. Det är väl typ bara det, tror jag, som är kvar. Jag skulle vilja kika igenom där borta också. Se om man kommer ihåg någonting. Ja, det kan vi. Åka järnvägen. Ja, se om det funkar. Ja. Lätt. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och ska ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer jag att höras imorgon! Hej då! Hej då!